Vällens första vinnare på Jägersro heter Sir Douglas Ladej, tränad och körd av Joakim Lövgren. Grattis! Tack så mycket! Nu kom första segern. Ja, för första gången skötte han sig. Och det är en häst som har haft det kämpigt under uppväxten och liksom aldrig känt som att det har varit något extra i han eller lovande på något vis. Utan han har tränat på och tragglat på utan att vi haft några förhoppningar om honom. Så att, tyckte på förhand att det här loppet såg lite enklare ut än ett normalt lopp här på Jäger, så att jag passade på att starta honom, och det var ju inget lopp som kommer gå till historien heller, men han vann i alla fall och det var ju positivt. Såklart. Mm. Vilken vinner du med på V86 ikväll då? Jag tror att bästa chansen har jag långloppet. Jag har två bra chanser i loppet där. Det är Digital Summit och Lorenz Flevo som vi provar. Många tillägg har vi ju, men det är lång distans också. De startar ett sånt här lopp för på kan det ha varit i våras, och då var de 1-2 i mål, och på förhand så känns det som att de kan upprepa det. Sen är det inte så att det bara att sela ut och hämta pengarna, men det borde vara min bästa chans. Väggen ska med i alla fall. Jag tycker det. Grattis där, bra början på kvällen. Mm, tack så mycket. Sir Douglas Ladej, Joakim Lövgren inleder kvällen.